Jag heter Liv Strand och är konstnär och ska vara med på utställningen Mellanrummets mekanismer på Grafikens hus. Och jag kommer visa några olika verk där, eller några olika serier med typografiska tryck som jag både har skrivit texten till och sen typsatt. Och för mig är det roligt att kunna arbeta visuellt med text. Och det är speciellt roligt med boktryck, för att det är ju som att det här bildplanet som man lägger ut alla bokstäverna på tryckbordet är ju ett sorts rum. För jag är främst skulptör, men det här intresset för att pilla dit bokstäver och jobba lika mycket med mellanrummet mellan orden men också bokstäverna tycker jag är otroligt lustfyllt. Och det är ett sätt för mig att få in intresset för att skriva text i ett visuellt utrymme som jag tycker om. Och då är jag speciellt intresserad av strukturen som nationalstaten utgör, som ett sorts tankeraster som vi har ganska svårt att tänka utom. Det bestämmer mycket hur vi tänker gemenskap, vem som är inkluderad, vad vi har gränser till och att det är en fråga kring de där gränserna. Så man kan säga att den första i den här triptyken handlar ganska mycket om just strukturerna som nationalstaten är, eller olika aspekter av det som både kan handla om gemensam historia, det handlar om ett språk, det handlar om alltså att man bygger en grupps delade identitet. För att vi är alltid beroende av igenkänning eller att dela upp saker. Alltså dela in äpplen och päron, men de är frukt. Ja, men vi håller ju på med det där hela tiden. Så att det är en helt annan del av utställningen som också är de här vikta formerna som är liksom ljussättningsfilter, så de filtrerar ljus och de filtrerar också på ett sätt varandras ljus och bildar nya färger. Och de kommer att vara med ett helt gäng av som jag har vikt, så alla är liksom vikta på sitt sätt efter olika sätt som jag har lärt mig att vika arkitektoniska icke-föreställande strukturer på. Så de är på ett sätt en rumslig visuell översättning av det där som också är nationalstatsstrukturerna mycket mer handfast, eller något som man kan uttrycka lättare i ord kanske än i färgfilter. Men det har varit spännande för mig att låta de två sätten att jobba på mötas. Hur länge har du jobbat med boktryck? Ja, nu är det snart kanske 4 eller 5 år till och med sedan jag gjorde första. För jag gjorde ett tryck som också lite involverar det här intresset för bokstäver. Som jag har ju med, kommer att ha med 3 i på utställningen också. Där jag tycker så mycket om att det finns ett utrymme i själva bokstaven. Alltså pricken för i-et och pinnen på i-et har ju ett sorts rum emellan sig som också skifta mellan olika typsnitt, och man kan också låta det skifta. Och det kom ur ett tidigare arbete som jag höll på med när jag bodde i Berlin, där jag jobbade efter en ganska, jag jobbade även då med en ganska abstrakt utställning, men som följde en bok. Och då blev frågan så här: var i den här bokens text ligger informationen egentligen? Ja, den ligger varken i en mening eller ett ord eller en bokstav, den flyter någonstans här i min förståelse kanske snarare, alltså av det jag har läst. Det är ju någon sorts, ja, det är mer avancerat än att det finns i orden. Det hänger ihop med min förkunskap eller den som har skrivit förkunskap och massa referenser. Och det liksom, så då blev bilden för det var att zooma in i en bokstav, och då intresserade jag mig speciellt för i-et och sen också för t, som jag har ett kryss i sig, speciellt liten bokstav T då, där liksom både sticker upp åt alla håll. Och då gjorde jag dem själv, alltså skar ut plåtar och gjorde dem i torrnål, alltså rispade de där plåtarna på olika vis så att de skulle bli
mättade som om en bok, men också kanske mönstrade bara för att de inte var helt mättade. Och då hade inte jag gjort grafik sen jag gick så här förberedande konstskola. Men då hittade jag den här verkstaden i Berlin där de tyckte att mitt projekt var roligt nog, så att min bristande kunskap kunde vägas upp av allas vår entusiasm. Och så hjälpte de med det och lärde mig det jag behövde för att kunna göra det själv då. Och då visade de också de här typerna som de har i sin källare och sa så här: Lili, du borde komma hit och jobba med de här. Så sen har jag varit där och gjort i alla fall 4 olika projekt där. Återkommande. Jag heter Tova Fransson och jag är konstnär. Och här bakom mig så kan vi se mina tryck som jag ska ha med på utställningen i Konstfönstret i Södertälje. Jag jobbar mycket med grafik och det mesta jag gör kommer från boktrycket. Jag använder mig mycket av verktyg och material som hör till boktrycket. Mellanrum, baksidan av typer och verktyg för att skapa boktryck helt enkelt. Och jag brukar använda mig av dem i det rätta formatet, men sen tycker jag också om att experimentera med dem, förstora upp och se ut ett annat perspektiv. Och det har du gjort här till exempel? Ja, precis. De här trycken är, de består av det är mellanrum. Sen är det material som man använder för att böja till ramar och perforeringar och sånt in till boktrycket. Men istället för att använda dem i maskiner då, så använder jag dem och trycker med dem för hand. Så det är väldigt, väldigt direkta tryck. Så. Och till den här utställningen så har jag förstorat upp de här materialen. Och fått dem i ett mycket större format och tryckt med dem. Och det har jag gjort genom att använda mig av linoleumtryck. Med samma princip att jag trycker för hand och får den här direkta känslan till materialet och pappret och arbetet med att trycka. Jag har jobbat med grafik väldigt mycket. Egentligen alla tekniker så. Men jag har fastnat väldigt mycket för grafiken som medium generellt. Det är mycket materialkänsla i grafik och just materialen för att göra grafik har väldigt mycket känsla och historia i sig. De är använda mycket och de bär inkörda liksom. Och jag tycker om att använda dem för att de bär med sig alla de här spåren av användning. Och det är väl egentligen där jag kanske har fastnat för det först, med att jag tycker om materialen, jag tycker om att hålla i dem och använda dem. Och sen experimentera och försöka använda dem på andra sätt och tänja gränserna för vad de ska användas till. De materialen som jag använder och trycker med är ju oftast inte sånt som syns i den färdiga tryckprodukten när man sätter texter eller sånt i boktrycket. Utan det är ju verktygen och mekanismerna bakom själva boktrycket. Så för mig blir det något annat att använda dem då. Det blir bakomliggande metoden på något sätt. Precis, för istället för att använda bokstavstypen så använder du ju blindmaterial. Ja, precis. Blindmaterialen tycker jag väldigt mycket om. Det är också, men väldigt viktiga när man sätter typer. Det är det som skapar mellanrummet och luftigheten i texter och avståndet och får det att funka rent faktiskt. Och använda dem och trycka med dem tycker jag är en fin tanke i sig, för de syns inte annars, men de är en väldigt viktig del av hela boktrycket. Ja, på utställningen kommer jag visa de här stora trycken, men sen kommer det också vara ett antal mindre official posters som är förlagan till de här egentligen, där jag har tryckt med de faktiska figurerna och verktygen. Så de är ju smått format, de är inte mer än några centimeter stora. Så för mig att göra de här stora förstoringarna av de här små materialen gör ju också att man ser dem på ett annat sätt. Det tycker jag har varit intressant. En skalförskjutning i betydelsen också? Ja, det blir ju det. Det är ett mellanrum som är så litet och obetydligt som blir jättestort, blir ju något helt annat i uttryck eftersom det tar mycket, mycket mer plats helt plötsligt.